kapitel 51, väl fönster med både x och y från s från negativ 5 till 10. Rita grafen till y är lika med 2,5x minus 3. Avläs i grafen y-värdet när x är lika med 3. Avläs i grafen vilket x-värde som ger y är lika med 5. Så vi tittar på det. Man trycker på meny, så ser ni min. Och flyttar man med musen, den där grå, som är lite rund eller oval, så får man till graf x. Förresten, jag använder Casio FX9750G2. För att delete dessa så tar man F2, del så där, och yes F1. Och väljer man det, då gör man exakt samma. Och sen för att skriva så ser ni Y1 där. Så jag skulle skriva den 2.5. X är under alfa. Så X minus 3. Och sen man skulle draw. Där är den nu. Avläs i grafen i värdet när X är lika med 3. Så skulle vi titta på G-sold. Alltså F5. Och så skulle vi titta F6, pricka där. Vi vet x är lika med 3, så vi vill veta y. Så trycker vi y kall F1. Så där. 3. Så ser ni att y är lika med 4,5. Så om ni vill skriva det, så skriv det där. Y är lika med 4,5. Och just det, vi skulle ha negativ 5 till 10. För att göra det, jag ska ta exit. Så är jag där. Draw igen då. Skulle trycka F3 window. Så kommer jag att se där. Och negativ 5 skulle vara negativ 5. X och 10. Och sen jag skulle ha även för y. Så där är negativ 5. Och max 10. Det är där redan. Och sen x. Draw igen. Ser ni där nu. Och som vi har sagt. Vi har gjort också med b redan. När. Vi ska repetera kanske lite. Så att ni hänger med. G-solve F5. Och sen trycker ni. F6. För att komma till ännu mer. Och vi skulle kalkylera y, så y kall, därför att vi vet redan vad det är x som är 3. Jag är i b-frågan nu. Och som ni ser här nu då, y är lika med 4,5. Och i c skulle jag titta exakt samma, g-solve igen. Trycka f6. Den här gången vi skulle ta x kall istället, alltså f2. Därför vi vet redan y är lika med 5. Då har vi 3,2. Y, när y är 5 så har vi x är lika med 3,2. Skriv den.